Om det är någon som har lunch klockan 12 imorgon så är det lunchkonsert i kafeterian uppe i A-huset på Hörbergs. Så får man komma, ta med sig sin matlåda och lyssna på musik. Kan inte få honom spela då? Snart. People say babies are sweet ever since puberty. Everybody says me, boys, girls, I can help it, baby. To be kind, but don't lose your mind. Just remember that I'm your baby. Take me for what I am. Yes, I'm leaving. I'm going.